Denna pingstdag firas direkt sänd gudstjänst från Oskars församling. Med hopp om ändrade restriktioner om bara några veckor. För varje person som låter vaccinera sig minskar smittspridningen. Vi ber tillsammans. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker, lägg idag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott, ta hand om det helt ut. Amen.
förnya hela Guds skapelse. Väck lovsång i din kyrka och fyll oss med helig glädje. Du som lever och verkar med Fadern och Sonen från evighet till evighet. Amen. Pingstdagens gammaltestamentliga text är hämtad från Första Mosebok, kapitel 11. Hela jorden hade samma språk och samma ord. När människorna flyttade österut fann de en dal i Kina där de bosatte sig. Nu ska vi slå tegel och bränna det, sa de till varandra. De använde tegel som byggsten och som murbruk använde de bäck. De sa, låt oss bygga en stad med torn som når ända upp i himlen. Vår namn blir känt och vi slipper vara skingrade över hela jorden. Då steg Herren ner för att se staden och tornet som människorna byggde. Herren sa, de är ett enda folk och har alla samma språk. Detta är bara början. Nu är ingenting omöjligt för dem, vad de än föresätter sig. Låt oss stiga ner och skapa förvirring i deras språk, så att den ene inte förstår vad den andra säger. Och Herren skingrade dem från denna plats ut över hela jorden, och de slutade att bygga på staden. Därför kallas den Babel. Till där skapade Herren språkförbistringen på jorden, och därifrån skingrade han människorna ut över hela jorden. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
detta har jag sagt er, medan jag är kvar hos er. Men hjälparen, den heliga anden, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag kvar hos er. Min frid ger jag. Jag ger er inte det som världen ger. Känn er oro och tappa inte modet. Ni hörde att jag sa till er, jag går bort och kommer till er igen. Om ni älskade mig skulle ni vara glada över att jag går till Fadern är större än jag. Detta säger jag er innan det sker, för att ni ska tro det när det har hänt. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du. Havets språk.
språk för dig att uppfyllas av hopp och förtröstan. Vilket kan vara du och Gud veta det är. Guds språk som talar till just dig kan kännas som att en kanal öppnar sig via dina sinnen och skapar en känsla av frid. Genom dina ögon kan konsten, teatern eller vackert böljande grönska skapa känslor och mening. Genom dina öron kan sång, fågelkvitter eller havsbrus förmedla samhörighet med skapelsen. Eller så får doften av nybakat bröd, blommande kaprifol en sommarkväll eller nyklippt gräs dina minnen att vakna och uppfylla dig med välbehag. Brisens råg mot huden, handen mot kinden och en kärleksfull omfamning, det är många välbefinnande. För framförallt är det främst gemenskapens språk i samhörighet med nära och kära, ditt husdjur eller med skogen, just det kärleksfulla språk som de flesta av oss vill höra och känna. Gud talar till oss på olika språk och vi tar emot Gud på många olika sätt. Men Gud är ständigt närvarande i vår liv genom anden. Vi behöver öppna våra sinnen och tillåta oss att känna och vara mottaglig. Guds ande, det är den heliges närvaro i min kraft, men också den goda motivationen till i mina handlingar. Vi har haft nästan 1,5 år av pandemin, 1,5 år av modlöshet. Det är lätt att tappa modet i tider av ensamhet och en luddig framtid som saknar tydliga svar. Det kan vara svårt att höra Guds röst i bruset av alla förhållningsregler och restriktioner. Men kan vi stanna upp och kanske börja ana någon? Har det kanske funnits någon form av gåva i det som pandemin har inneburit? Kanske har vi lärt oss att uppskatta pausen mitt i livet som pandemin har skapat. Kanske har vi fått tid att stanna upp och fundera över vad som är viktigt i livet på riktigt. Anden som Jesus sänder är en hjälpare. Vi har fått anden för att få hjälp och vägledning i livet. Andens rörelse i oss och mellan oss hjälper oss. Hjälper oss att hålla ut. Som en vind drar andan genom livet, osynlig i sig själv, men med synliga konsekvenser, precis så som trädkronorna bryr sig. Den helige ande svarar på Jesu löfte att alltid vara med oss. Och när vi lämnar plats för anden och lever i öppenhet, driver anden oss i Kristi efterföljd. Gud kan inte lösa alla våra jordiska problem, men vi har alltid närvaron och vägledningen. Och språket, Guds språk, det finns för att ge oss tröst, för att vi ska orka med och vara med när det är jobbigt. Inte för att laga eller fixa tillbaka något som oss. Och Gud finns i handlingen. I omtänksamheten från din granne. I dina hjälpsamma handlingar. Och där man försvarar varandra. För där kärlek finns, där finns Gud. Och Gud finns i sån, i vår, i världen, dikten och i gemenskapen. Känner du dig ensam? Tala till Gud, så talar Gud till dig. På det språk som du förstår.
på det språk som går in i ditt hjärta. Gud, det finns. Du har gett oss din ande. Den hjälper oss att veta vad som är rätt och fel. Den hjälper oss att leva. Lär oss lyssna. Prisa vad du. Vi ber för kyrkan och alla tre.
så att Guds rikes verklighet gestaltas levande, kärleksfullt och ger människor hopp och livsmod. Vi ber för oss själva, var och en. Låt din ande befria våra ofta trånga sinnen. Hjälpa oss se att du finns vid vår sida i allt som är och sker. Låt andens kraft trösta och styrka oss i sorg och svårigheter. Fördjupa vår glädje och lyfta vår livsmod. Lovad vare du som är vår hjälpare, den heliga Ande, är med oss i livets alla skiften. I Jesu namn. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden som så finner. Ge oss idag ditt bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran. Låt oss tillsammans nedbe Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nåd. Herren vänder sitt ansikte till oss och ge oss frid. I Faderns, Sonens och den